Jag var en tonåring och jag har bjudit in Sten och Eva på min fest. Och massa killar och massa tjejer och massa och Johanna och Lisa och massor och massor. Och så ska jag ta in dem här i ditt sovrum så du får hälsa på dem. Förresten, det konstigaste är att jag får bestämma så jag har ingen BH på mig. Hejdå! Har du ingen BH på dig? Nej. Fast du är en tonåring. Ja. Jag får inte låna din bio och så jag har utan. Okej. Okay. Jag har inga pengar, jag får inte jobba, jag får inte göra någonting. Det brukar tonåringar få göra, va? Men du har sagt att jag inte får jobba. Så nu har jag bjudit in en fest och då ska jag få kanske då lite pengar än de har. Annars kan jag göra lite mer på banken. Annars så får jag... Mio, har du några pengar i fickan? Nej. Så jag får visst ta och gå och hämta mina kompisar. Nej, jag ska hämta min pojkvän. Jag vill faktiskt inte ha någon fest här i mitt sovrum nu på kvällen. Jag ska vara i vardagsrummet lite och ska jag ta in några stick som jag får hälsa på dig. Nej, tack. Inte alla, men kanske 2, 3, 4, 5. Men jag vill ju ligga och sova här nu i mitt hus. Du? Ja. Det är inte bara du som bestämmer över det här. Det är jag, för jag är tonåring. Är man sån när man är tonåring? Ja, man får bestämma ganska mycket. Man får inte köra bil till exempel. Nej, det får man inte. Vad får man göra mer då? Man får jobba, men jag vill inte det. Nej. Man får köpa vad man vill, man får bestämma inte jättemycket. Ja, men om man inte jobbar så kan man ju inte köpa vad man vill. Just det, men när man har fått pengar. Ja, hur får man pengar om man inte jobbar då? Såklart, jag vill inte jobba än. Och jag får köpa vad jag vill om jag jobbar. Så jag får låna min farsans eller morsans eller mormors pengar och köpa. Ja, mig får du inte låna pengar av om du inte jobbar i alla fall. Men jag vill ju inte jobba. Nej, och då kan du inte köpa någonting här. Och jag har inte hittat något jobb heller. Nej, du, jag undrar, hörru du tonåringen, ja. Vems kläder är du på dig? Mina. Ska jag låna dina bara på festen? På festen lånar ja. Du mina kläder? Ja. Mm-hmm. För jag har inte råd att köpa så himla mycket. Nej, precis, för att du har inget jobb. Nej, och varför har du inget jobb, tonåringen? Jag vill ju inte ha jobb. Jag heter Lovis, jag är ju din... Ja, jag är ju din... ditt barn. Mm. Men Lovis, mitt barn. Ja. Mm. Men du är min mormor, så du kan kalla mig för Lovis. Ja, Lovis, mitt barnbarn. Varför vill du köpa saker och sånt om man inte jobbar? Men jag kan ju inte heller jobba. Jag vill inte och jag kan inte. Om man är tonåring så kan man ju faktiskt jobba. Då får man jobba. Men jag har inte hittat något jobb. Det är därför. Okej. Okay. Och jag kan inte jobba nu för mig. Har du letat efter något jobb då? Jag har ingen dator här. Nej, men man kan gå till Arbetsförmedlingen och leta efter jobb. Annars kan jag kolla på er telefon. Ja, kan man, men du har ju en egen platta. Just det, den kan jag kolla. Den kan du leta efter jobb. Och vad ska du leta efter för jobb då? Kanske fysik eller något. Kanske, jag tror nog fysik. För det är jätteroligt att baka. Jag gillar det. Ah. Men jag måste träna. Nej, jag är väldigt bra på det. Men jag tar bort mig ofta. Men det låter ju jättebra. Då kan du fixa ett jobb. Och då får du ju pengar sen. Ja. Så du kan köpa egna kläder. Ja, men nu har jag inte kommit förrän. Så jag får ta lite efter nu. Så kan jag jobba imorgon. Aha. Jag kan gå fråga om jag får jobba imorgon. Ja, och jag tror att vi ställer in den här festen, va? Vi ställer in den så att alla kommer. Ja, ställ in festen så ingen kommer. Jo, alla ska komma. Men du har ju inte några pengar att köpa någonting att bjuda på. Vi ska ju inte bjuda så mycket. Nej. Vi kanske ska ta lite kakor i frysen och bullar och sånt. I min frys? Ja, det... Vet du vad? Det var faktiskt jag som köpte det här huset åt dig. Ja. Jag lånade mammas pengar och hon köpte det också. Nu svarar jag!